25 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar. Lopp 5. Hundra meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. 5, 6. Axel Rek öppnar bra in med lite ett Västerbo Marbré. Utifrån 2 Mister Monte Cristo. Det är Axel Rek och Sofia Olsson Jakobsen som drar hand om ledningen för ett Västerbo Marbré. Framåt då nummer 2 Mister Monte Cristo som 4:e 7 Denkos Rioja. 3:e in minut för 4 Filur då. 5:e in minut för 9 Enorm då. Ledarskifte 2 Mister Monte Cristo tar över från 6 Axel Rek. Andra utvändigt för 10, I Do Anything For Love. Tredje utvändigt 11, Solkatten Zeros. Fjärde utvändigt 5, Star King of Rock. Femte utvändigt 8, Torso. Oj, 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 avslutar på innerspåret. Gör 12, Piglet Pil. 500 meter gick på en 13,8. Galoppade för 9, Enorm då på innerspåret. 1400 meter kvar till mål. 2, Mister Monte Cristo med 7, Denk. Diskvalificerad häst nummer 9, Enorm då. Egon Bengtsson. Denkos Rioja på utsidan. Om ledaren är Mister Monte Cristo. Axel Rek i ryggen. Andra utvändigt för 10. I Do Anything For Love. Tredje utvändigt 1. Västerbo Marbré. Fjärde utvändigt för 11. Solkattens Eros. 1000 meter på 1:18,4. Han har kört väldigt långsamt nu. Några hundra meter i loppet. Håkan E. Johansson som i lördags prisades på Åbys travgala. Han har Mister Monte Cristo mellan sina skalmar och har nu 750 meter kvar till mål. På utsidan finns 7 Denkos Rioja och Peter Grundman. Andra utvändigt för 10. I Do Anything For Love, Olof Thorsson. Axel Rek, Sofia Olsson Jakobsen som vann upp på Axvalla under fredagslunchen sitter i ryggen. Tredje utvändigt för 11, Solkattens Eros. Vi öppnar första 1500 meterna på 1:17,3. Nu är det 450 meter kvar till mål för 2 Mister Monte Cristo och Håkan E. Johansson som nu försöker skaka av sig de övriga. Axel Rek finns i ryggen. Torsan kastar loss. I Do Anything For Love via tredje. 7 Denkos Rioja finns som fjärde. 300 meter kvar till mål för Mister Monte Cristo. 6 Axel Rek finns i rygg på ledaren. Mittbanan försöker och 10 I Do Anything For Love. Mister Monte Cristo, hundringen kvar till mål. I Do Anything For Love närmar sig nu även Axel Rek. 50 meter kvar till mål för Mister Monte Cristo. 6:10 störtdicken sista biten med det 2. Mister Monte Cristo.
Då har vi resultatet klart i lopp 5. Här segrare nummer 2, Mr. Monte Cristo, Håkan Johansson. 2 blev nummer 10, I Do Anything For Love, Olof Thorsson. Och 3 blev nummer 6, Axel Rek, Sofia Olsson Jakobsen. Håkan Johansson och Mr. Monte Cristo vinner. Grattis! Tack så bra! Hur känns det här? Ja, det känns bra, fast det var Askerita sista 50. Berätta lite om den hästen och hur karriären har varit. Jag köpte han utom Mats Ola Palm som ettåring, eller ett och ett halvtåring. Och ja, tränade på, var väl ute som treåring och gjorde det väldigt hyggligt. Och sen var han riktigt bra att vara som fyraåring. Han tjänade lite snabba pengar där och jag körde lite tufft så det tog skallen på han lite. Men förra året gick han inget bra heller för han var höstkanten och nu har han inte varit ute på ett bra tag. Men han var bättre än jag hade hoppats på idag. Grattis! Tack så mycket. Och kan jag hoppas att han vinner med Mr. Monte Cristo.